Världen måste bli fossilfri för att klara av att begränsa klimatförändringarna. Vi är egentligen 5 över 12, så det krävs att snabbt förändra samhället. Och Sverige har unika möjligheter att ligga i framkant och vara första landet som ska vara fossilfritt. Sverige har som mål att bli världens första fossilfria land. År 2030 ska koldioxidutsläppen från transportsektorn ha minskat med 70%. Och 2045 ska Sverige vara helt fossilfritt. Kan Sveriges fordonsflotta bli fossilfri? Det finns ju många olika alternativ till att ersätta bensin och diesel. Och det roliga är ju att många företag idag ser affärsmöjligheter med att bli fossilfria. Det är ju det nya nu, att man ser att man är konkurrensfördelad av att springa först. Och då, sen måste ju klart konsumenterna svara upp. Det krävs ju 2 för en tango. Så att någon måste ju köpa grejerna. Och då måste ju den statliga offentliga upphandlingen är jätteviktig. Att de beställer fossilfria bränslen och fossilfria transporter. Men vi konsumenter kan också välja på macken, vilket här vet man ju vissa märken som då har 50% fossilfritt i diesel. Så man kan ju välja så man får ökade volymer i den mängden bensin och diesel man köper. Neste är världens största producent av förnybar diesel. Med förnybar diesel eller HVO kan man ersätta den fossila dieseln utan att någon modifiering av dieselmotorn behövs. Ska Sverige nå sina klimatmål så är HVO otroligt betydelsefullt, och det är idag den kanske viktigaste anledningen till minskade utsläpp från vägtrafiken under de senare åren. Det som är också bra med just nästa maj förnybar diesel är att man kan förena en cirkulär ekonomi med målsättningarna inom transportsektorn. För idag använder vi bara avfall och restprodukter i den förnybara diesel vi säljer. För att tillverka förnybar diesel så behöver vi i huvudsak kol och vi behöver väte. Och till skillnad från fossil diesel så använder vi kolatomer ifrån sådant som andra slänger. Det kan till exempel vara slaktavfall eller använda matoljor. Slutprodukten blir alltså en grön kopia av en svart diesel. Hur snabbt kan vi då byta ut den fossila dieseln mot en förnybar diesel? Inom 3 år så räknar vi med att vi har lika stor produktionskapacitet som motsvarar hela den svenska fossila dieselmarknaden. Så det betyder ju egentligen att inom 3 år så skulle vi kunna ersätta all fossil diesel i Sverige. Vi producerar idag 3,5 miljoner kubik nästa maj förnybar diesel. Det ger en reducering motsvarande den genomsnittliga koldioxidutsläppen från 1,8 miljoner svenskar eller hälften av Sveriges alla bilar.